Jag vill sända en hälsning till alla er som är samlade för att sjunga och lyssna på de vackraste julsångerna på lite olika sätt. Hjärtats sånger, sånger på hjärtats språk. Sverigefinländare och andra som vill vara med på detta. Julen är en fantastisk högtid och en av de saker som jag tycker är finast med julen, det är att det är så mycket kropp, så mycket materiellt med julen. Det är inte bara tankar och ord. Det är musiken och stämbanden. Det är julens prydnader och pynt. Det är symboler. Det är saker vi gör tillsammans. Här sitter jag bredvid min julkrubba. Den är mig väldigt kär. Själva krubban, den har min far tillverkat i källaren i mitt barndomshem. Figurerna, de är snidade i olivträ och de har jag köpt i Jerusalem. Så det är många minnen som är förbundna med den här krubban. Och den berättar varje år i Biskopsgården i Linköping om julen. Men jag tänkte faktiskt börja på ett annat ställe i huset där vi har vår julgran. För julgranen och julkrubban tillsammans, de är en materiell berättelse om julens stora budskap. Julgranen, det är en tysk sed. Och det är faktiskt så att den symboliserar livets träd och de röda kulorna som hänger där. Det är frukterna som hängde på livets träd i Edens lustgård. Jag vet inte hur du har det hemma hos dig, men det är ju väldigt vanligt att man har en halmbock stående under där. Den ser söt och trevlig ut, men egentligen så är faktiskt bocken en djävulssymbol. Så redan där vid julgranen så har vi Edens drama. Adam och Eva som frestas, trädet med frukterna och ormen, bocken i det här fallet, som står och tubbar. Ska ni inte bryta mot Guds vilja? Och vi vet ju alla hur det gick. Adam och Eva föll i den här berättelsen, den här myten om människans synd. Men redan från början så finns hoppet med. För tittar vi i toppen på granen så finns stjärnan där. Det är ju Betlehemsstjärnan. Och då följer vi stjärnan och då kommer vi hit till Betlehemsstjärnan över krubban. Där julens drama, som är pandangen på något sätt till dramat i Edens lustgård, finns. Vi har det nyfödda barnet här. Men runt barnet så finns hela skapelsen. För det är den som återspeglas på olika sätt. Vi brukar ha mossa här. Mossan, det är det som växer. Gräset, örterna. Vi har blommorna som står här. Som en påminnelse om hur skapelsens växande delar är samlade kring frälsaren. Runt omkring frälsaren så står representanter för olika folk. Det är de tre vise männen som traditionellt ju symboliserar de tre olika folkgrupper som man på den tiden tänkte sig fanns i världen. De tre vise männen, de är rika. Herdarna som står på andra sidan, de är fattiga. Tillsammans står rika och fattiga samlade kring det nyfödda barnet. Och så djuren förstås. Åsnan, oxen och herdarnas får. Också de vill komma till den nyfödde. Vi har det inte här, men i min barndoms julkrubba så stod där dessutom ett lejon. Det är faktiskt inte helt ovanligt att man har också vilddjur i krubban. Och det beror på att det finns en association där till Jesajas bok och till visionen om paradiset. Där tamboskap och vilda djur ligger ner tillsammans som en symbol för freden. Och därför har det varit en tradition på många håll. Att man också ställer in ett lejon eller något annat vilddjur för att visa att här börjar den nya skapelsen ta form. Och runt omkring i jorden, i himlen, så sjunger änglarna sina lovsånger. Och sången, det är just det som håller samman julens firande i vår tid också. Inte bara psalmerna, utan julens sånger. Tänk på krubban, tänk på julgranen och lyssna på sångerna så hör du hur hela
berättelsen om den nyfödde frälsaren när alla de som sjunger tillsammans kommer igen. Vi sjunger skaparens lov, vi sjunger det nyfödda barnets lov och vi sjunger om den framtid, det paradis som vi hoppas på. Gud välsigne din jul.